Max, Saga, Mellis. Hoppla hoppla, godis mitt i veckan säger jag. Godis? Ja, men det är väl inget vettigt i de där. Proteiner, kalcium och vitaminer är ganska bra saker att få i sig. Mm, så man lyckas stoppa ner det. Med alla de här konstgjorda sakerna. Kolla här. Inga konserveringsmedel, inga konstgjorda smaker eller färgämnen. Så du menar att det inte är någon karamellfärg i den där? Ja, den röda färgen kommer från rödbetor. Rödbetor. Danonino. Gott om nyttigheter.